Är du lång eller kort eller helt bak och fram, det spelar ingen roll, du kan alltid skicka ett brottogram till en gullig kille eller till en fräsch madam. Ett litet flott brottogram. Hej, jag söker Enis Pumpek. Det här för att leverera ett brottogram. Halloj, lilla gulliga Adion. Vi vet att du lever i tron att du är bra på att slåss. Så kom igen då, visa oss. Glad påsk, önskar kompisarna på jobbet. Vad vill du ha det någonstans? Vad vill du ha det någonstans? Det här borta, jag ska inte slå sönder. Det gör ont här. Han ser ganska grym ut. Alltså, som tur är så är han ganska liten. Tack så mycket, Enis. Tack så mycket. Tack. Tack. Tack.